Alright, så då sätter vi igång. JAS 39C Gripen mod som är fullständigt jävla broken, fel och vanvårdad på alla sätt. Mot MiG-29 som flygs av Trashit, som har valt att vara min motståndare för det blir lite roligare på det viset. Så unpause. Det första jag kan berätta om den här förbannade modden är att det är i princip ett kitbash av olika F3-plan. Vi snackar om att det här är en Su-27a som har fått F-15s vapen. Så det här kommer bli intressant. Och det gör också att manöverbarheten i det här planet är riktigt jäkla bra. Men vi har begränsat oss till korthållsrobotar för att bibehålla spänningen då och göra det här till lite mer av en pilot's fight istället för att bara jag ska sitta och skjuta ner honom med AMRAMs hela tiden. Men det kan också gå tvärtom. Jag är inte alls van vid FC3-plan och där trodde jag att ingen strålkastare var han som flög på låg höjd, så. Vi tar helt enkelt vårt lilla missfoster inland. Alltså, missförstå mig rätt. Jag vill verkligen ha en Gripen i DCS, men den här modden känns liksom som att man hittade en 3D-modell. Och så tänkte man att, nej men, vi baserar helt enkelt en Gripen på FC3. Och så gjorde man liksom inte mer än så. Det intryck jag får av den. Jag befinner mig vid i princip centrum nere vid den spiktornet om du förstår vad jag menar. Hallå? Ja då. Runt samma. Ah, det där var min egen skugga. Som ni... Wow! Fuck, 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 fuck! Overgy! Du fick första träffen i alla fall. Då ska jag bara skaffa ett nytt plan. Jag borde tittat mer bakom mig och mindre kring sidorna. Som ni ser också så har de av någon anledning placerat mina två robotar på innerbalkarna, trots att de brukar titta på ytterbalkarna. Mycket konstigt beslut där. Så jag vet inte riktigt varför de gör som de gör om jag får vara så brutal kring det hela. Kanske de inte visste bättre. Säg att jag fick dig med kanonen. Absolut inte. Fan! Ah, just det. Jag har... se hur robotarna funkar. Jag har skjutit min beskärda del av dem på herren nu, så. Det ser ut att vara en träff. Fin och bra. Du sköt ut dig. Jajamensan. Jag har ju då lite blandad vapenlast på det här planet, så. Tydligen så behövde jag byta till innerbalkarna innan jaktrobotarna överhuvudtaget började fungera någorlunda väl. Därför att ytterbalkarnas robotar var
inte så där jätteeffektiva. Så vi dyker väl in och ser om vi inte kan få vår hämnd på den gode herren. Helst genom att få honom att flyga in i en skyskrapa. Alltså, moddens enda saving grace är att det ibland är att det är lite coolt att sitta i extern view och se ett gripen plan. Men utöver det så måste jag erkänna att jag har helt anammat en DCS-spelares förkärlek för att faktiskt lära sig flyga modulen och inte bara att sitta och nöta några knappar. Alltså FCT-planen kan vara roliga ibland, men de är inte roliga som moddar. Liksom om jag ska sitta i en F-15, ja men då kan jag väl sitta i en F-15. Det blir lite på det planet vi snackar om. No pun intended. Overg. Jag är rätt säker på att Gripens dator inte snackar sådär. Overg. Vet jag aldrig. Nej, det gör jag faktiskt inte. Men det är därför jag frågar efter Clementos huvud och sådana saker. Det var inte en träff, va? Absolut inte. Sluta säga absolut inte. Det är en mauserkanon. Den är Overg, fantastisk Overg. På alla sätt och vis. Det är klart den träffar sitt mål. Overg. Och så Overg. Och där flög jag in i en skyskrapa precis som du ville. Nej, det är faktiskt det gör jag med Viggen också. Det är en vanlig samhällsfara hos mig, eller occupational hazard. Och det är att jag sitter i external view så pass mycket att jag inte märker när jag håller på att blacka out. Och det är en ytterligare fara med FC3-planen. Eftersom FC3-planen är aningen konstiga i det avseendet att de har G-limiters men inte blackout limiters. Så. Okej. Men å andra sidan, det här planet är... Ah, never mind. Jag ger dig inte poängen för dock. Det var inte en nedskjutning. Nej. Men det beror ju på, nu var det ju... Mitt straff är att de som tittar på videon ser mig göra det mest fundamentala misstaget i DCS. Så, there you have it. Den så är också så att hade jag legat på högre höjd hade det hela inte lett till någonting seriöst. Men nu gjorde jag ju inte det. Men nu så envisas jag med att eftersom vi flyger bland tinnar och torn så vill jag liksom göra det bästa av det. Intressant nog så verkar inte hotindikatorn fungera som den ska. Vilket jag tycker är väldigt konstigt. För radarn verkar göra det. Alltså jag ger modskaparna så mycket som att det ser faktiskt väldigt coolt ut med en Viggen eller med en Gripen över Dubai. Men mer än så, mer cred än så har inte lust att ge dem. Ah, jag tror jag ser dig. Men jävla robot, kan du snälla låsa på det förbannade flygplanet. Min radar hittade dig i alla fall. Ja, jag
slanta mig lite. Du säger det bara för att du har två motorer. Det är lite roligt. Ingen av våra robotar fungerar speciellt bra head to head. Men ändå så envisas vi med att fortsätta den anfallsmetoden. Left engine fire. Ja, där fick jag så jag teg. Hydraulics failure. Head to head. Left engine fire. Det är så där man liksom får ha, får och liksom das traut. men det är faktiskt lite roligt att jag har två olika robotar på planet. Jag har lite bättre sidewinder robotar och lite sämre sidewinder robotar. Och planet envisas ju jämt med att de sämre ska avlossas först. Så jag kan liksom ligga vettigt till en... Ja, där hade vi en radar igen. Så jag kan ligga vettigt till i en fight. Men inte ha de bra robotarna. Och change weapon byter liksom till... automatkanonen. Inte till någonting vettigt. Men jag antar att du förstår nu varför jag kallar R60-robotarna för Knife Fight-robotarna. Därför att de är så bra på nära håll. Där såg jag det inte ens. Nej, jag gick lågt. För lågt? Jag väntade mig inte att det skulle gå så lågt. Det verkar som att du lärt dig en hel del av den senaste fighten med Viggen i alla fall. Vilket är en fördel. Det intressanta är att jag är så dåligt versad i systemen på de här planen. Så att jag, under förra vändan då min radar låste på dig, var liksom bara, okej, vänta, den där rutan rör på sig. Undrar om det innebär att jag har låst på honom. Och bara, ja, det var precis vad det innebar. Har vi obegränsat med bränsle? Nej, det har vi inte. Okej. Det var inte någonting jag hann ställa in. Jag hade ställt in det om jag hade tänkt på det. Om det är en sak jag skulle vilja ställa in, så är det att man har obegränsat automatkanonammunition, men inte liksom obegränsat med resten av vapen. Det tror ja, jag faktiskt... det skulle vara en trevlig inställning att kunna göra. Då hade det liksom varit guns, väldigt mycket guns. Utan att man behöver försöka liksom resten av beväpningen. Ah, där var du igen. Ja, men var är du? Ja, jag avslöjade precis min position, så... Jag är bara glad av att du säger den saken. Det var skjuter du på civila byggnader, ryssjävel? Vadå? Jag gör bara som Putin säger. Kom igen nu. Ryssjävel! Overgy! Det är som vanligt med oss. Här. Hämnden ljuv! Ja. Så, vi är väl i 2-2 nu, eller är det 3-2? Jag kommer inte ihåg. I sådana fall är det 3-2 till dig, börjar jag kanske säga i rättvisan. Ja,
Men nej, jag tror det är... Vänta, vi har ju en score screen kommer jag ju på. Nej, det är 3-2 till dig. Oj, oj, oj. Nej, men alltså, det här autolåsläget gör det ju absurt enkelt att hitta varandra. Ja. Och jag misstänker att du har hittat något liknande på din Mix 29 också. Det är tur att vi inte har, att vi inte blandar in radarstyrda robotar i det här farsen. Radar failure. Radar failure. Ah, nu fick jag radar failure bara för det. Radar failure. Radar failure. Radar failure. Käft på dig. Radar failure. Jag vill inte höra om radar failure. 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 Ja, det tror jag inte. Radar failure. Det kom verkligen out of... Radar failure. Fan vad den där rösten är. Radar failure. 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 Def! Radar failure. Radar failure. Oh. Radar failure. Rakt in i ett hus. Radar failure. Radar failure. Alltså jag, min missil gick i huset. Radar failure. Och sen, sluta skjuta radar på failure. Civila, säger jag. Radar failure. Alltså det funkar inte så. Radar failure. Funkar det visst? Radar failure. Jag är rysk, det funkar inte. Radar failure. Radar failure. Civila, då är jag inte mycket rysk. Radar failure. Radar failure. Radar failure. Alltså, på vilket annat plan som helst hade jag kunnat muta den förbannade rösten. Radar failure. Radar failure. Radar failure. Radar failure. Radar failure. Och radar failure på dig också! Radar failure. Jag är rädd för att den ska överrösta mig dessutom, vilket jag inte vill. Radar failure. Nej då, jag hör dig. Radar failure. Det är det jag menade radar failure. Radar failure. Oh, där! Radar failure. Radar failure. Radar failure. Det ska inte vara sånt. Radar failure. Radar failure. Så. Radar failure. Left engine fire. Dog inte jag dig. Hydraulics failure. Radar failure. Left engine fire. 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 Du träffade mig, det var bara det att det var en träff. Hydraulics. Det var bara en träff som faktiskt inte var så konsekvent. Utan jag fick visserligen skador av det, men jag höll mig i luften. Ett tag. Ett tag, men det var tillräckligt. Alltså det bästa med att du använder läget är att jag i alla fall inte behöver oroa mig över att jag avslöjar mig själv genom att använda det läget. Ja, men jag hittar ju dig i varje fall när jag gör det. Det är lite kul med instant action emellanåt. Jag har i alla fall inte en röst som pratar om radar failure, så allt är dåligt.
Ja, alltså, det var det jag tänkte, att jag gör dig en tjänst här och så. Stänger av den där. Vi kan hitta dig då. Där överlevde jag faktiskt over G. Jag skickade iväg två robotar, varav ingen träffade. Inte till och med förvåning om vi ser så. För nära. Väldigt mycket för nära. Expressbrev till Putin! Träff! Nej! Hade varit det. Jag låg rakt på din sexa. Oh. Yes, jag hade slut på robotar så... Det var väl lika bra då. Jag tar poängen för den där. Ja. Lite orättvist, kanske lite orättvist med tanke på tidigare etablerade regler, nej, men... Alltså, det där var helt klart... Men saken var den, jag hade faktiskt gått in med guns, för jag har inte så där jättemånga robotar kvar. Jag tycker alltid om att jaga dem med guns. Jag tror jag ser dig faktiskt. Jora. Där hade vi dig, ja. Ingen träff, va? Jo. Fan också. Ha! Robot 98. Okej. Okay. Fast nu har inte jag så mycket robotar kvar längre, så... Nej. Time to shit or get off the pot. Ja, jag ser en röd kronorak i varje fall. Ja, där var du igen. Snacka tanten om overg igen. Det kan vara för att jag går med liksom full burn, full gas. Ja, så min tant säger ju att vi får på marken. Är det hon säger? Spela upp för min kollega igen så att jag vet vad tanten säger. Du kan annars ställa in att tanten snackar engelska med dig, du vet va? Ja. Overg!
Men det är faktiskt en sån där avkall på simulering som jag gör. Overgy! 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 Jag behövde bryta rätt rejält på säkerhetsreglementet gällande... Ja, jag vet... Ah, nu. Overgy! En tjatmoster, du behöver inte tjata. Jag vet inte om det är så att mitt plan är känsligare för overgy än vad ditt är. Men jag kommer få betala priset för det. Det var intressant. Du fick credit för den där. Tror jag. Ja, oh, blue player is in with R60. Så är du säker på att jag inte träffar någonting då? Helt säker. Alltså, jag fick inga skaderapporter eller någonting. Vi tar en merge till, sen så får det räcka. Alltså, det är visserligen kul att dogfighta på det här viset, men... Nej, jag fick killen för mig själv. Blue player shooter killed unknown in Vipen, så... Eftersom den inte räknar min maneuverkill där. Så det här blir då the defining merge. Yes. Men så har jag haft lite tur också, det tänker jag inte sticka undan med. Det där börjar nästan bli en tradition, eller vad säger du? Ja. Ah, fan i helvete. Jävlar, var det bort dig totalt? Ja, samma här faktiskt. Nej, du måste ha träffat mig. Nej, jag sköt extra robotar. För precis när du sa att du hade tappat bort mig. Så... Men nu är den officiella ställningen 5-5. Så vi stannar på det helt enkelt. Yes, okej. Okay. Så nöjer vi oss helt enkelt med att call it a draw, man. Men jag uppskattar att du ville flyga lite med mig. Det var väldigt trevligt att testa Gripen-modden under stridsmässiga förhållanden. Även om jag inte tycker om den. Det är inte så att jag kommer säga till 37 att ja, men nu ska vi flyga Gripen-modden. Nej. Hellre det flygande pianot än Gripen-modden. Hör du det, Erik? Hellre det flygande pianot. Om du ger mig valet mellan det flygande pianot och Gripen-modden,
då kommer det bli det flygande pianot 10 gånger av 10. Ja, nej, alltså jag gillar de här dogfights. De är